sitter ju här i din jättefina butik här, på Manhattan i New York. Är du stolt? Ja, men jag är mest stolt över Stockholm faktiskt. Jag tycker att Stockholmsbutiken är ett snäpp vassare. Ulrika som har hjälpt mig med och som driver Stockholmsbutiken, hon är helt grym. Och hon faktiskt gjorde det med hjälp av bilder bara som jag fick över till. Så den är väldigt fin. Leather Jacket One. Och så jag kallar allting för dubbel. Det känns som att jag var trött på alla namn på produkterna. Så därför kallar jag allting för dubbel istället. Som känns otroligt skönt. Och det här har vi i både svart och vitt och konjak och allt annat. Och det här känns som att det är kanske den viktigaste produkten. Är väldigt downtown New York. Jag tror att det är, jag tycker att för mig, en kvinna i skinnjacka är alltid rätt. Rätt attityd. Jag tänker lite på lanseringen med Black Denim. Ja. Har du ju lanserat faktiskt både via tidning och via film som ni har gjort. Och ni har liksom, ni har solglasögon och parfymer i kollektionen. Det känns lite som att Black Denim på så vis blir någonting lite mer än bara ett annat klädmärke. När jag tänkte någonstans att jag ska göra det här en gång till. Egentligen så borde jag ju vara trött på något sätt. Men jag är faktiskt mer inspirerad än vad jag någonsin varit i mitt liv, vilket är rätt otroligt. Jag känner mig... Det är nästan lite sådär emotionellt på något sätt, för jag känner mig enormt inspirerad, och jag känner också någonstans att jag hittat någon balans. Jag känner att man har lagt igenom någonstans ett manifest och allting som jag gjort under åren. Jag tycker personligen att jag har gjort de bästa kavajerna jag någonsin har gjort faktiskt, Black Denim. På Kilo så kan jag bara använda mig själv, kavajer. Jag tycker att det här är faktiskt det bästa jag har gjort. Den här kavajen är favoritkavaj, bubbelknäpp, axlar, spara ärmar. Och Jeans 5 i vad vi kallar Hudson Gray, som är inspirerad av namnen, är inspirerad av gatorna på Manhattan, New York. Det som är så enkelt också någonstans, att när man har kompisar som kommer in och de är väldigt krävande, och någonstans så ser man ju direkt till så att det funkar, så får man höra det, och så kan jag gå direkt ner till min studio där nere och ändra, så att allting finns här, så att det är väldigt enkelt när allting finns ihop på något sätt.